Vilken superkraft skulle du vilja ha? Oh, det här vet jag. Jag har alltid velat andas under vatten. För att jag är simmare och det hade, alltså det hade för det första underlättat att simma. Och fatta vad coolt bara. Så andas under vatten. Och vad skulle du heta då? Det vet gud vad jobbig. Den enda jag kom på när jag bara, Waterwoman. Bra. Aquawoman. Det är aqua, det låter snyggare. Aquawoman, ja. Och kan du nämna 5 stycken superhjältar rakt av sådär? Nej, Stålmannen, Spindelmannen. Jag kan inga superhjältar. Säg 3 partiledare. Partiledare? Jag är 15. Bra träning inför framtiden. Okej, nej, det sprack. Gud! Men okej, en enkel då. Vem är sexigare, Wolverine eller Captain America? Captain America. Okej, tack så mycket.